Vi ser stora möjligheter för Sverige och svenska företag att vara partnerland vid Hannovermässan i april 2019. Alla är där på högsta nivå. Politiker, företag, organisationer, Sveriges statsminister och naturligtvis mässans värd, Tysklands förbundskansler Angela Merkel. Vi kommer att ha en Sverige-monter, ett toppmöte med regeringscheferna och företagsledare och en särskild logotyp som du som företag kan använda. Ett spänstigt seminarieprogram, kulturella inslag och mycket mer. Det är ett unikt tillfälle att visa upp det moderna och innovativa Sverige och knyta affärskontakter över hela världen. Det är min förhoppning att du och ditt företag kan ha nytta av projektet och kommer att delta i Hannovermässan nästa år. Hör av dig till Business Sweden. De leder regeringens satsning. Då får du veta mer.